ね、モダルマイハdet var du Lasse. Då är det 1000 centimeter kvar. Det är dig. Nej, gud, det är så fruktligt. Det är inte. Man kan ju liksom inte. Vi har böjer för varandra. Ja, det är det. Stick in varandra. Det är ju något skit. Du fortell hvordan det har vært om du ser snappa når du får til sammen. Ja da, jeg får mye litt mye rart, det gjør jeg. Nå er jeg ikke på snap. Nei, men på, Insta, men på Instagram får du ikke der noen meldinger? Nei, men jeg er ikke aktiv på story, eller vet du. Nei, det er dårlig.